säkert till säljaren. För mig var det helt rätt. Verisure gav mig all utbildning och coachning jag behövde för att nå mina mål. Nu träffar jag nya människor varje dag och bestämmer själv över min tid. Men det ska vara allting att jag hjälper familjer och får en tryggare och säkrare vardag. Sök du också på verisure.se. Nytt jobb. Du är en känsla på att hitta en annan man med fickan på gröna byxor man inte använt länge. Man blir glatt överraskad helt enkelt. Hushåll som byter elavtal med hjälp av elskrin.se sparar i snitt 1800 kronor per år. Det är oerhört en glad överraskning. Genomför elpriser som sannolikt elavtal. Den psykiska ohälsan bland barn och unga fortsätter att öka. Bli medlem i Pris och gör skillnad. Du är viktig.